Jag pladdar ju till det. Jag kan inte med en sån här. Här är sand. Men där var gyttja i helvete. Tobbe filmar. Är det sand där? Ja. Det lyser här under. Kanske bäst att lossa kåpan under och lossa strömmarna. Sånt där är jag var och smälla då. Va? För det flög upp över mig ju. Ja, men jag stack iväg. Alltså, jo, bara och då så tittar jag bort.